Nemo Hedén blev känd för sin medverkan i kungen av Tullesand, en omtalad docusåpa som förde honom in i en destruktiv spiral av droger, sex och kändiskap. Den mm, veckan så släpptes boken Ingen, en självutlämnande bok som handlar om sökande och missbruk och om vägen ut ur mörkret. Du säger god morgon och välkommen hit, en nyhetsmorgon Nemo Hedén. Tack, tack. Fint att vara här. Vi ska prata med dig men vi tänkte ändå börja, låta dig börja läsa en bit ur boken, mm. inledningen i boken, eller förordet. Absolut. Uh... Det lyder så här. I augusti 2015 blir jag inlagd på behandlingshem för alkohol- och drogmissbruk. När den första dagen av rehabilitering börjar lida mot sitt slut sitter jag på mitt rum, förvirrad och uppgiven. Jag känner mig eländig och liten. Jag gråter. Terapeuten knackar på. Han öppnar till slut dörren och ger mig en näsduk. Sedan säger han. Nemo, jag vill att du skriver ner tre drömmar. Tre saker du vill uppnå i livet. Vilka är dina tre största drömmar? Har du några? Jag är helt tom. Jag är så förstörd av alla kemikalier. Jag kan inte ens tänka. och får inte fram ett ord. Men han insisterar på att jag ska försöka komma på något. Och efter en längre stund skriver jag. 1. Jag vill tjäna pengar på min podcast. 2. Jag vill föreläsa för ungdomar om mitt liv. 3. Jag vill släppa en självbiografi. Podden försörjer jag mig på idag. Och Under 2016 och 2017 2017 föreläste jag 13 gånger. Och detta är min självbiografi. Mm. Du har alltså uppfyllt alla de här målen. Mm. Men det har naturligtvis haft ett högt pris längs vägen. Ja, yeah, it's been a bumpy ride om man säger så. <snar> när du skriver det där, när du är på behandlingshem då har ju, då är du, du nått botten kan man ju kalla det för. Mm. Kan du berätta, hur, hur såg ditt liv ut då? Och det var, alltså sista ett, två åren var ju liksom totalt bäckmörker. Det var ensamknarkande isolerande, och psykoser och beroende akut. Det var liksom misär på hög mm. nivå. Oh, det var... Inget ljus alls. Mm. Men vi tänkte att vi ska ändå börja, med att, för boken handlar om din barndom också ganska mycket, mm. som någonstans leder oss fram till där du är idag, med olika, en bumpy road som du själv sa. Berätta, vad, vad, hur var din uppväxt? Jag är ju en av sex barn i en väldigt stor familj och två föräldrar som kanske inte alltid mådde så himla bra, så det kändes ofta som att jag kom lite i... Jag glömdes bort lite grann och jag tror inte jag fick den kärleken och bekräftelsen som alla barn behöver och som är fundamentalt för att man ska kunna liksom få en självkänsla och, och en trygghet i livet. Och det har format mig väldigt mycket och jag har därför hela livet sökt och så här yttre faktorer för att bedöva det här inre tomrummet som jag alltid har känt. Och det har varit väldigt, väldigt... Jobbigt. Det har tagit mig till väldigt mörka platser under hela livet. Och jag tror att det har mycket med att göra med min barndom. Liksom. Mm. Mm. Och Bekräftelsesökandet fick vi också se när du blev liksom rikskändis med hela svenska folket. När du var med i den här skandalen om Susades hoppankungarna av uh, Tydelsand. Vi, vi kan titta på ett, ett kort klipp om hur du såg ut då. Har du Nej, nu startar jag. Nu Bra bröst. Skägg! Skägg! Skägg, jag var skitfull igår alltså. Jävlar i helvete var fulla. Men jag tycker inte att det är snyggt men Alltså ordet är bra. Mycket röj och mycket, liksom, en helt annan personen som sitter här i Fylla. idag. Och det gick ju ganska illa för dig efter det här programmet. Men hur känner du själv när du, när du ser tillbaka på det här? Alltså, jag blir ju ledsen liksom. Jag blir ju sorgsen. Det är ju en väldigt vilsen och trasig kille där som, som blev väldigt grovt utnyttjad av en, av en produktion känner jag idag och det var... Jag blir ledsen när jag ser det, men jag är väldigt stolt och tacksam att jag tog mig ur det där livet och att jag faktiskt har vänt mitt liv idag. För att det, det, det där var verkligen en lågvattenmärken på något sätt. Men, men kungen av Tulsan, du blir rikskänd, men du beskriver också att det här tar ju ditt missbruk, ditt fästande till helt nya nivåer. För sen kommer ju de här barturnéerna och allt det där. Kan du berätta om det? Ja, det var extremt intensivt därefter, Kungen av Tylösand. Alltså eftersom jag var som jag var i tv så var det som att vart jag än kom så förväntade sig folk att jag skulle vara på ett visst sätt. Så jag, kunde, jag var tvungen att leverera kände jag. Och jag blev som någon slags karaktär och jag, jag kände aldrig att jag fick vara mig själv. Jag tappade bort mig själv helt och det var väldigt påfrestande. Och det var liksom fylla och fest i, i konstant, vart jag än kom. och Jag blev bara trasigare och trasigare. Och mm. Jag kände bara att det var liksom någon slags skenande tåg som bara började krascha. Liksom. När, när liksom upptäckte du upptäckte själv att, att du var fast i ett, ett missbruk. Det är också så svårt för när man umgås med likasinnade så kan man ju liksom skjuta på det så långt mm. som möjligt. Och, och jag visste ju att jag fästade och söp och tog för mycket droger och så. Här, och, men jag visste inte om det var missbruk eller om det bara var liksom fäst förrän jag liksom satt där ensam och, och, och skrapade tallrikar med drogsmulor på så här. På månaden, liksom, då visste jag. Mm. Du blev också dömd för sexuellt utnyttjande av barn. Mm. Ehm, många ju såklart, hur, har du in, hur hamnade du i en sån situation? Ja, det var ju nio år sen jag hamnade på en fest. och Jag och en tjej fattade tycke för varann och vi hamnade i säng. Och sen, dagen efter så pratade vi om det på Facebook. och, och Då sa båda så här att det här bör stanna mellan oss. Och den här tjejen var två månader för ung, bör tilläggas. Och så såg hennes pappa vår konversation på Facebook och anmälde mig mot både henne och min vilja. Liksom. Mm. Hur tänker du om den händelsen idag då? Ja, Det var ju väldigt, eh, ja, det var klumpigt och det var dumt och det var ansvarslöst. Och, och dock ganska signifikativt för mitt liv att jag bara körde liksom och tänkte mig sällan för så mycket. Jag, bara liksom så här, jag tyckte jag bara att jag hade kul och bara körde liksom och... Jag tänker aldrig sitta här och skylla ifrån mig. Det var dumt och tanklöst och, och det jag fick enorma konsekvenser. Och, ja. mm. Hur Kan du beskriva konsekvenserna? Nej, men jag jag, jag, jag blev ju, fick sparken från flera jobb och det var väldigt mörkt där ett tag. Och det är också så med sådana brott att det finns ju ingen nyans. Liksom han är ett monster liksom. Mm. Så det var ju hårt många år och jag visste väl också att ska jag ordna upp mitt liv så måste jag göra det själv. På, mm. alltså, och som jag är nu inne på, det har jag liksom gjort. Podden har jag gjort själv och föreläsningen har jag skrivit själv och boken har jag skrivit helt själv. Mina ord liksom. Mm. Hur, hur ser du på vändpunkten? Då? När kom den? Jag fick chansen att komma in på behandlingshem, eh, som jag berättade här i föreordet, i augusti 2015. Och, och där någonstans så, så, så kom vändningen. Eh, jag behövde det som ett fönster liksom för att, att prova någonting nytt. Och jag bestämde mig där att jag ska ge nykterheten en ärlig chans. Och efter det så lossnade det bara allt. Det var väldigt så här. Det var väldigt uh, häftigt, för att jag trodde bara så här jag ska bara bli nykter och drogfri, det är det enda. Liksom. Men då bara kom saker till mig, sidovinst efter sidovinst, och, och saker bara ordnade upp sig. Relationer, mående, karriär, allt liksom. Mm. Väldigt häftigt alltså. Det är fantastiskt. Men idag så driver du en framgångsrik podd och du mm. föreläser också. Vad tycker du är det viktigaste budskapet att ge till unga som lyssnar på dina föreläsningar? Jag vill ju prata mycket om det här med kändiskapets baksidor. Eftersom att jag har varit i docusåpassmeten. Jag vet hur det funkar, hur sådana inspelningar är. Och jag vet också baksidorna med det där. Och Alltså Snabbt kändisskap är ju inte för alla. Och, och många ungdomar drömmer om att vara med i Paradise Hotel och bli kända. Och de tror att de ska bli Samir Badran. Men jag vill gärna belysa också riskerna med det där också. Det är, det är, liksom, det är ingen lek och inspelningarna är väldigt cyniska och kalla. och, och, och Perioden efter, är, när kändisskapet falnar, då är det liksom väldigt, väldigt mörkt för många och det går åt helvete för många. och Det vill jag också prata om. Det är viktigt att belysa sånt där mm. så att inte folk får en snedvriden bild av kändisskapet. Mm. Mm. Poddandet då, vad vill du berätta där? podden är, är fantastisk, det är en av de största intervjupoddarna i Sverige just nu och det är, det är en bra dröm att jag får träffa alla de här härliga människorna och jag vill göra bra intervjuer liksom. det är det jag vill göra mm. Ja, det är ja. roligt att se att du har tagit ur det här tunga missbruket och du är pappa idag också, vi pratade om det en hel del också. men mm. tack snälla för att du kom hit Tack och tack. lycka till framöver